Och jag heter Mattias Mårtensson och jobbar som tjänstedesigner och var med och grundade Antrop för ett fåtal år sedan. Och vi är en UX- och tjänstedesignbyrå med särskild kärlek för hållbarhet och affärsnytta. Idag kommer vi att prata om kundinsikter och hur man kombinerar olika metoder och datakällor för att göra de insikterna riktigt skarpa och agerbara. Och med oss för att göra detta så har vi våra egna Martin Dyring och Mikaela Eng som är de ni kommer att höra mest idag. Mikaela, hon är en stjärna på att planera och utveckla undersökningar med fokus på kund såväl som varumärke och har också byggt upp och utvecklat insiktsteam. Martin, med över 20 års erfarenhet av insiktsarbete, han är vår head of insights på Antrop och har hjälpt våra kunder såsom IKEA och Viaplay och Rädda Barnen och Gapminder med deras insiktsarbete. Och en liten detalj, 2018 blev han utsedd till årets undersökare av Mark Awards. Och med det så tänkte jag lämna över till er. Du kommer börja Martin, men först lite praktiskt. Frågor som ni har får ni gärna ställa i chatten så fångar vi upp dem i slutet och försöker besvara så många som möjligt då. Så jag lämnar över till dig Martin. Toppen, tack Mattias. Välkomna allihopa. Jätteroligt att det är så många som vill vara med och lära sig mer om det här. Det är ju extra intressant att prata om insikter i de här tiderna, för att även om man alltid brukar säga att det är intressant med insiktsarbeten så är det ju extra intressant nu när både kundens vissa behov, framförallt beteende, har förändrats utifrån pandemin. Så därför är det här extra viktigt. Så ta nu chansen att göra insiktsarbetet på ett bättre sätt nu när det verkligen behövs. Jag kan börja med att prata utifrån tre citat. Det är väldigt allmänt vad vi oftast stöter på. Det är väldigt generiska problem vi stöter på utifrån alla olika organisationer vi har varit på. Vet inte, kan man ju fundera på vad det ska stå för. Men det första vi stöter på ofta, det är att någon som säger att trots att vi kan så oerhört mycket om kunderna så får vi inte ledningen med oss. Ofta så kommer det här av en frustration när man inte har lyckats koppla de kvalitativa insikterna till kvantitativa källor för att omvandla det här till hårda siffror eller pengar. Den andra vanliga citatet som vi oftast hör är att vi har så mycket data att vi kan bevisa vad som helst. Det här kommer oftast från ledningspersoner när vi pratar med folk i ledningsgrupper eller företagsledningar och så. Och det kommer sig av att de får presenterat till sig massvis med olika insikter från olika delar av sin organisation. Och alla är jätteduktiga på att presentera sina insikter. Men ingen ger ledningen hur de här olika insikterna hänger ihop. Det är också svårt om man använder olika ord för samma sak eller samma ord för olika saker att förstå vilken insikt är det då egentligen som gäller. Om man pratar schemärt om samma målgrupper eller man har skurit det på olika sätt. Så det här är upphov till en stor frustration med insiktsarbetet, vilket vi behöver lösa. Och det sista citatet är, vår kvant visar en sak, men deras kval en annan, eller tvärtom. Och det här är ju ett tecken på att insiktsorganisationen, eller the insight professionals i olika delar av organisationen, inte har hittat ett tillräckligt bra sätt att samverka och samarbeta. Man måste hitta ett gemensamt språk, du måste förstå hur alla andra processerna går till och för att få ihop det här till en story som man ska kunna plocka fram sen där. Jag tycker generellt sett att det här är oroväckande att de här syns år efter år och att de finns i alla typer av organisationer. Dels är det så att företaget riskerar att missa att utnyttja sina konkurrensfördelar och därmed lönsamhet. Kunderna får inte heller det de behöver. Och kanske framförallt det vi som lyssnar på det här idag, att insiktscommunityt inte får det genomslag som vi skulle kunna få. Och att man kanske inte kan ses som den bidragande kraft till affärsnytta som vi faktiskt är. Så att det vi kommer att fokusera på nu, det är hur gör vi på ett annat sätt i insiktsarbetet än man kanske traditionellt oftast gör insiktsarbete för att motverka de här tre effekterna som de här citaten står för. Och som ni har sett lite i seminariet, mixed methods, vad betyder det? Det är inte ett svenskt namn. Och då kan vi säga att vi har tagit det rakt från den akademiska världen för att inte förvanska någonting. Det är ett forskningsbaserat sätt, ursprung då ur forskningen kring socioekonomi, som handlar om just hur ska man integrera kvantitativa och kvalitativa insiktskällor.
Så att det här är alltså inte en konsultprodukt. Mixed Method är det namnet det vi har valt. Ni ser andra namn också. Det kan heta många olika saker. Chatbarn har många olika namn. Det som jag tycker är bäst, det är egentligen det sista som vi plockar fram nu, längst ner till höger. Integrerat insiktsarbete. Det beskriver bättre vad det handlar om. Dels att vi gör någonting tillsammans. Det är inte en som bestämmer utav det här, utan vi måste hitta ett sätt att samverka. Och insiktsarbete, det är det insiktsarbetets kunskapsmassan som det rör sig om. Och här är lite ett exempel då på att det är forskningsbaserat. Fördelen med att det är forskningsbaserat och akademisk litteratur, det är ju såklart att det inte kommer att försvinna direkt. Nackdelen får jag väl erkänna, det är att inte litteraturen alltid är så lättillgänglig. Det är många böcker på många hundra sidor och det är ganska få bilder och sammanfattningar och så. Så att, och dessutom ska jag kanske varna känsliga läsare också att det finns ganska många akademiska stötestenar kring vad ska processer heta, exakt när ska den börja och sluta. Vi har valt att ha en extremt pragmatisk approach, kommer ni märka i vår föreläsning här framåt. Vi tycker att det viktigaste är att vi får ut rätt nytta utav det här. Sen så är det inte hela världen om vi råkar kalla någonting som inte alla håller med om innefattar precis allting utifrån det här. Men det finns som sagt finns poddar längst ner till höger, ser ni en UX-podd som handlar om Mixed Methods och andra böcker. Så vad är då integrerade kundinsikter, om vi ska ta det som namn och fortsätta? Jo, det är helt enkelt ett arbetssätt och tankesätt på hur man kan integrera kvantitativa och kvalitativa insiktskällor. Och utgångspunkten i det här sättet, det är att varje undersökningsmetod har sina specifika styrkor. Och de får man erkänna, och baksidan av att ha en styrka är att man också har en svaghet, relativ svaghet jämfört med andra metoder i alla fall. Man måste erkänna de här delarna, och kan man på ett smart sätt bygga ihop olika insiktskällor så att de bygger på varandras styrkor, att man kommer längre fram än vad man skulle gjort om man bara lägger ihop dem efter varann, och man kan också cancellera ut olika undersökningsmetoders nackdelar. Tyvärr är det inte så enkelt att man bara kan ta nu organisationens samtliga quant research, affärsdata och qual research och så är man färdig. Utan ofta så är det så att du behöver redan från början, när du börjar med ett insiktsarbete, fundera över hur ska det här kopplas ihop med alla andra insiktskällor som vi har i företaget. Du måste alltså hitta de här nycklarna. Och vi kommer tillbaka till det i slutet på föreläsningen när Mikaela kommer att prata kring oss om hur gör man det här konkret. Och insiktsrollen har förändrats i företag, det vet vi ju alla. När jag började så var jag insiktsansvarig och den enda som jobbade med insikt. Nu jobbar nästan alla med insikt, så det har blivit mer en kompetens än en roll. Och då är det ju ännu viktigare att vi ska förstå hur ska alla då med den här insiktsuppgiften samverka. Hur ska vi få ut så mycket tillsammans? För det är ingen tävling mellan insiktskällor, det är ett gemensamt race. Och jag kommer att gå igenom de olika insiktskällorna då, där man kan säga att man har mer eller mindre av. Den första källan som jag säger ska samverka, och minst då pragmatismen. Det här är stora områden allihopa. Men om vi tittar på, om vi kallar ett område, om vi kan enas om att vi kan kalla ett område kvalitativ research, så är det en stor mängd olika metoder. Men huvudsyftet för de flesta av de här kvalitativa metoderna, det är att man ska få reda på varför. Ofta är det underliggande behov som inte kanske respondenten själv är medveten om eller kan uttrycka på något speciellt sätt, speciellt bra sätt. Så att man frågar, man gör metoder allt ifrån djupintervjuer till observationsstudier och kombinationer av det här. Så att det finns olika kombinationer av det. Men det ska leda till att man får reda på ett varför. Och här är det såklart att vi får slå ett slag, som vi alltid brukar göra, för att försvara kvalitativ undersökningsmetodik. Det är inte så att man frågar vad vill kunden ha, utan man analyserar fram vad kunden faktiskt behöver. Sen får man reda på behov och känslor och beteenden och så vidare. Den andra, som fortfarande handlar om research, alltså att man måste fråga en kund om någonting eller fråga respondent eller iaktta respondent, det är då kvantitativ research. Och av namnet så följer jag av att här rör det sig om att vi tittar på fler respondenter. Slutsatsen som man vill nå med kvantitativ research, det är mer att förstå hur många är det som tycker en viss sak, som finns i en viss grupp, som gör på ett visst sätt. Och man vill också här få fram en slutsats som är generaliserbar på en större population. Så du kan då alltså säga att 60% av hela min kund, våran kundbas, tycker så här eller gör så här. Man kan skala upp den slutsatsen på så sätt.
Så att här gäller det såklart, som på alla andra kvantkällor som jag kommer visa, att ha koll på statistik och urval och så vidare för att inte gå bort. Men det är det som skiljer. Fortfarande research, men på ett annat sätt. Nu kommer två källor som handlar om data. Den första är affärsdata. Det här är sånt som man ofta hittar i företagets ekonomisystem. Alltså egentligen, vad leder kundens beteende till för ekonomiska konsekvenser för företaget är det oftast. Men det kan också vara utifrån vilka hållbarhetskonsekvenser får det. Utifrån vad man nu som företag använder för att mäta sin framgång. Och den här källan är omistlig när det gäller att ta fram ett affärscase, ett business case. När man ska bevisa för ledningen. Här kommer vi tillbaka till det första citatet. Att har man inte kunnat koppla det här till affärsdata så är det mycket svårare. Det är min erfarenhet i alla fall. Jag har inte stått inför någon företagsledning där jag inte har fått frågan att har du pratat med våran CFO eller är våra controllers inkopplade och så. Så att allt som oftast när man ska dra igenom ett större insiktsarbete som kräver mycket budget så behöver man också kunna visa att det här ger företaget så här mycket pengar eller du sparar så här mycket pengar. Och ett klassiskt sätt är att visa det är att så här mycket pengar är riskat i företaget på grund av för dålig kundupplevelse till exempel. Den sista källan handlar om beteendedata eller sensordata om du jobbar i ett företag som har möjlighet att registrera sånt. Det är alltså både sånt som har hänt, hur har kunderna betett sig, hur beter sig folk nu live, men också kan användas för att förutsäga framtida beteende. Så att för att kunna tolka och dra korrekta slutsatser här så gäller det såklart att ha koll på hur man analyserar den statistiken, hur man samlar in statistiken och analyserar. Men det gäller ju som sagt nästan alla kvantkällor. Här finns det ju väldigt mycket kring de som pratar om data scientists. Här finns de. Och det gäller liksom att få ihop alla de här källorna. För ser ni underst i bild så ser ni att varje respektive metod har sina fördelar. Tänk då att få ihop de korrekta behoven som mina kunder har med exakt hur många är det som har vilket behov, hur beter de sig på företagets webbar eller CRM-system och vad ger det då för oss i företaget som i pengar tillbaks. Det är det som skulle kunna ge den stora värdet för företaget. Vi bör ju som sagt sträva över att relevanta källor mixas. Det är inte alltid i alla undersökningsbehov som man kommer att hitta insikter som är relevanta i alla källor. Men man behöver titta i alla källor. Det är inte alltid så att en källa har rätt, en källa kommer att leda. Michaela kommer att prata om det sen, det beror lite på situationen. Så det handlar inte alls om att min kvant säger en sak, din kvall en annan. Vad säger vi tillsammans? Och just apropå tillsammans så har jag valt illustrationen som en fläta för att det är tillsammans som de här källorna blir starkast. Det blir starkare än om man gör dem efter varandra. Det handlar inte om att man gör någonting och sen lämnar man över till någon annan. Det blir alldeles för osäkert. Har man tolkat mer rätt saker? Svårt att ta ett gemensamt ansvar om man har lämnat ifrån sig någonting. Så det här återigen är någonting som man gör tillsammans. Och nu kommer vi till den vanligaste frågan kanske som vi får efter att alla har sagt ja, det här låter jättebra, hur gör man då? Och det är det som Michaela kommer att prata om. Supertack Martin. Ja men precis, hur gör man då för att bygga de här insikterna på varandra så att vi får ut det bästa av mixed methods? Ja, för att få en bättre förståelse tänkte jag att vi ska gå igenom några exempel på olika integrerade insiktsupplägg. Samt vad man i praktiken då måste göra när man driver ett sådant projekt. Och generellt då så brukar vi prata om att det finns tre olika sätt att designa integrerad research på. Det kan finnas oändligt egentligen många kombinationer eftersom man kan bygga på de här i all oändlighet. Men vi ska kolla på några begränsade designer av det här. Och först och främst då så ska vi kolla på det vanligaste och kanske även det som många gånger kan betraktas som det enklaste sättet att kombinera kvall och kvant på. Nämligen explorativt sekventiell research. Och det här innebär då att man börjar med att fördjupa sig i kundbehov genom kvall. Och sen bygger man på det man finner genom kvant. Och här då så kan det exempelvis handla om, precis som Martin var inne på, att man vill kvantifiera hur stora olika beteendegrupper är som man just har funnit i kvallundersökningen. Och kvanten erbjuder ju också den här statistiska signifikansen som just gör att vi kan fastställa resultat, skillnader, förändringar som vi ser jämfört om vi bara skulle fördjupa oss i behovet och genom kvall.
Och dessutom om man bygger på med kvant löpande, det här som jag är inne på, den här oändligheten som man faktiskt kan jobba med om man sätter en plan för man löpande ska följa något, då är ju det här ett superkostnadseffektivt sätt att jobba med insikter på. Och under åren så har jag jobbat med flera kunder just när det gäller varumärkestracking. Jag tycker det är ett bra exempel för att jag har sett att de här kvantitativa enkäterna som går ut, de är tyvärr många gånger inte förankrade i kvalitativ research. Många bolag tror att man kanske har en full bild själv av vad som inverkar på upplevelsen och varumärket. Men tyvärr då så finns det en utmaning med det här inifrån och uttänket. Det kanske innebär att man missar sådant som har en inverkan på affären. Och att man kanske sitter, om man så pass otur så sitter man och följer sådant som inte spelar så stor roll. Och sen har vi då den motsatta ordningen. Och det vill säga att man inleder med ett kvantitativt analysarbete och sedan så kompletterar man med en kvalitativ studie. Och det här kallas då för explanatorisk sekventiell research och innebär att man undersöker just orsaker och motiv. Man vill helt enkelt hitta en förklaring till det man ser i kvantresearchen eller kvantdata. Och exempelvis kan det ju vara så att så många företag att man jobbar med webbanalys löpande GA och man kanske upptäcker en förändring. Det säger att man tappar besökare i åldern 18-24 och här bestämmer man sig för att ta reda på mer. Man utökar webbanalysen ytterligare och konstaterar att innehåll som vi har och riktar sig till målgruppen, de har minskade besök och interaktion. Och man kanske kollar just i CRM-datan och ser att målgruppen i kundstocken minskar. Och just här så börjar man genom de här olika kvantitativa metoderna och datakällorna ställa sig en massa frågor, få insikter och börja skapa hypoteser om vad målgruppen saknar och behöver och vad de vill ha. Och det är det här då som man behöver undersöka kvalitativt, det vill säga att man fördjupar sina insikter för att hitta en förklaring i målgruppens beteende. Så den tredje kombinationen då, ja, konvergent parallell metoddesign kallas det. Och det innebär ju att vi jobbar med båda metoder samtidigt, men separat från varandra. Sen då samlar man sig och gör en integrerad analys när man har jobbat separat med de här metoderna. Och målet är då att leta efter både mönster och motstridigheter i det man har gjort och hittat. Så om vi tar exemplet som jag nämnde innan, vi har sett att vi tappar besökare inom en viss målgrupp. Och samtidigt så vet vi också att det har hänt så mycket inom vår bransch. Det är flera konkurrenter som har etablerat sig. Och vi börjar fråga oss, kan det innebära så att målgruppen vänder sig till dem istället? Och genom att parallellt jobba med kvall och kvant så kan vi fördjupa oss både i de här hypoteserna kring målgruppens behov. Samtidigt kan vi också undersöka hur kännedomen om användningen av samt attityder till just vårt och konkurrenternas produkter och varumärken ser ut. Och det här kan då ge oss en bättre förståelse för just målgruppen och vår situation eller snarare vår position där. Samt om och i så fall varför målgruppen kanske vänder sig någon annanstans. Ja, här var det då ett sekventiellt projekt, det vill säga där man, precis som jag berättade tidigare, kan göra en kvall först eller en kvant först och sedan koppla på med det andra. Men vår fråga blir också, vad händer här emellan? Och hur kommer man fram till vad man måste göra? Vi har ju pratat både jag och Martin så mycket kvall och kvant nu, så jag tänkte att vi ska kolla lite närmare på hur man kan gå till väga i de andra stegen. Det vill säga för att hitta ett meningsfullt integrerat insiktsarbete. Och låt oss börja i planeringen. Ja, först och främst så behöver vi lägga upp en plan. Och här är målet att identifiera vad vi har för insiktsbehov. Vad behöver just vi veta om kunderna? Och hoppa inte direkt in i lösningen. Det är så många gånger som jag har hört. Vi behöver göra en kvant, vi behöver två kvant. Och kanske är det så att man landar i slutändan i en enkätstudie. Men om man gasar på utan att tänka till så riskerar vi bara att välja fel metod, få felaktiga insikter eller tyvärr stå där utan insikter alls. Och det här blir ju både ett slöseri med tid och pengar.
för att komma fram till vilka frågor som vi ska ställa och vilka metoder som besvarar de här, så kan vi bryta ner våra funderingar i olika frågeområden och titta på de frågeområdena och börja koppla olika typer av korta frågor och keywords. Och efter webbinariet så kommer vi skicka ut en liten sån här lista just med exempel på keywords, så ni kan få lite tips som man kan tänka, just se vilka keywords som är kopplade till vilken metod. Och sen i det här skedet planering så måste vi också ta en avstämning på företagets mål. Martin var också inne på det. Det handlar ju också om att kolla på om vi fångar upp sånt som har en direkt eller indirekt inverkan på affären, samt hur de här sakerna då är kopplade till det vi ska undersöka. Några andra saker som kan hjälpa oss på vägen i den här planen, det är: vem vill vi förstå? Ja, vem är användaren, kunden, målgruppen? Hur ska det användas? Ja, vilka beslut ska fattas på de här insikterna? Om inga beslut ska fattas, ja, men är det värt att undersöka? Och när ska det användas? Om det är bråttom, kanske vi bara hinner med vissa källor och metoder. Det kan ju vara så att vi pratar om affärsdata, sensordata. Det är ju sådana datakällor som går ofta snabbt om man jobbar med det i ens verksamhet, att få fram data från. Och också så var det ju ett parallellt metodupplägg, kan ju också gå snabbare sekventiellt. Men då får vi inte nyttan av att bygga på varandra. Så att det finns alternativ helt enkelt, det är det man måste tänka på. Sen handlar det om att göra en insiktsinventering också. Vi kanske kan finna hypoteser eller till och med svar i någonting som vi nyligen har undersökt. Eller i det som vi har åtkomst till i rapporter, data från webben, CRM-data eller finansiella data. Och sen då går man ut och gör sin första researchfördjupning, och efter den fasen så behöver vi samla oss. Och här handlar det om att förstå de insikter som vi har hittills. Det är viktigt också att vi har både kvall- och kvantexperter med i den här processen. Vi får inte förlora förståelsen genom projektet, och vi måste också skapa rätt förutsättningar när vi går in i nästa fas. Vi behöver också jobba med att identifiera de här andra källorna med relevant data. Vilka är vi ska ta med oss och vad hittar vi det vi behöver veta? Och sen i slutändan så handlar det om att sätta ihop frågor också inför nästa researchfas. Och här handlar det om att anpassa frågorna. Har vi haft frågor i en kvalitativ undersökning, så kan vi inte använda dem rakt av i en kvantitativ enkät. Utan för att fånga upp riktiga men också meningsfulla svar så behöver vi omformulera frågorna. Och vi måste också tänka på att bygga en lämplig frågeföljd. Alltså att vi inte då frågar någonting som kan skapa bias för hur man kan svara i kommande frågor. Och ett typiskt exempel som jag vill nämna just när man har missat det här med att anpassa frågorna efter metoderna, det är att man kanske går ut och har en undersökning inom rörande frågor i privatekonomi och ser i kvällundersökningen att det finns massor av rädslor och komplexa och negativa kopplingar till de här frågorna. Medan kvantundersökningen visar att kunderna är supernöjda och superintresserade av just de här frågorna. Så det finns massor av sociopsykologiska perspektiv som inverkar på hur man svarar, när det finns normer och förväntningar på vad man bör tänka och tycka och känna. Och det här måste vi också ha med oss i arbetet. Efter vår andra researchfas och kvall- eller kvantsamling, beroende på följden då, så är det ju dags för den integrerade analysen. Och för att insikterna ska bli agerbara så är det viktigt att vi tar en titt just på den researchplanen som vi satte upp. Vad ville vi förstå? Vilka var våra hypoteser? Och vad skulle vi ta beslut utifrån? Insikterna från de här olika källorna, precis som Martin beskrev, måste ju integreras utifrån varje källas styrka. Och ingen källa är liksom överordnad eller talar mer sanning än någon annan. Vi ska också leta efter gemensamma mönster, det vill säga förstärkande resultat. Och vi behöver hitta saker som talar emot varandra och hur det hänger ihop. Så var nyfiken och undersök. Dubbelkolla också. Kanske behöver vi göra kompletterade insiktsarbeten. Så i slutändan så kommer vi ut med bättre kundinsikter. Det vill säga vi har fått en djupare förståelse genom kvall och ett större sammanhang, kontext och betydelse genom kvant. Mindre risker genom
både statistisk säkerhet som kvant erbjuder. Och det här innebär att vi kan minska riskerna för att ta dåliga beslut och felaktiga beslut. Och mer agerbart, genom att metoderna då kompletterar varandra, så besvarar vi fler frågor, vi kan ta fler beslut inom fler områden. Och vi kanske hittar nya möjligheter och idéer genom att vi fördjupar oss i olika ämnen och med olika metoder, så ökar vi också chansen för att fånga upp spännande saker på vägen. Det kanske finns insikter bortom det som vi hade räknat med. Det ska man också tänka på att fånga upp. Ja, men sammanfattningsvis då, ja, men då vill vi skicka med 5 saker. Och först och främst så handlar det om att våga vara långsam. Man sparar ingen tid på att vara snabb i början. Det innebär bara en massa risker. Börja med att utgå från det behovet som vi pratar om, inte metoden. Metoden är ett verktyg för att nå ett mål, men det är viktigt att vi väljer rätt. Identifiera just vad varje metod och källa är bra och utnyttja styrkorna som vi var inne på. Det här med att ingen talar mer sanning än någon annan. De talar bara olika språk, brukar jag säga. Så låt metoderna göra vad de gör bäst och bygga på varandra. Inte bråka med varandra. Och planera för att kunna agera. Ja, utan en plan så riskerar vi att ställa fel frågor, använda fel metod och få oanvändbara insikter. Lägg upp en plan så vi får rätt förutsättningar och ett viktigt beslutsunderlag. Nyttja alla insiktskällor, och en insikt i en källa kan vara startskottet på liksom en fördjupning i en annan. Och nyttja det vi har så att vi kan jobba både smart och spara tid och pengar. Och sen så, precis som också Martin pratade om, var inne på, insiktsarbete blir faktiskt bättre och mer värdefullt när det är en gemensam agenda och fler bidrar. Så att hur kan ni och ert företag få fler att använda och bidra till nya kundinsikter? Det är den sista frågan som jag skickar med er att fundera på när jag lämnar över till Mattias igen. Tack så mycket. Och först en liten uppmuntran att vi har ett fåtal minuter kvar, så fyll gärna på med frågor om ni har några sådana. En fråga som kom, det var de här 3 olika processerna som nämnde. Det är så explorativ, sekventiell. Och frågan var typ att, vad hette de 3? Ja, explorativ, sekventiell, research. Och det är ju när vi börjar med kvalinsikter och sen bygger på och kvantifierar. Sen det andra, det är speciella namn som man ska liksom komma på. Explanativ eller så, explanatorisk. Explanatorisk eller explanativ. Ja. Yeah. Och det blir tvärtom då. Ja, precis. Och sen triangulering eller konvergerande. Mm. Alltså, Spotify, som är väl det kändaste exempel på företag som framgångsrikt använder mix, de pratar om triangulering. Men det finns flera olika namn som ni kan lära er. Men någonstans explorativ, kvalforskning, explanativ, kvantforskning, konvergerande då, eller triangulering, bägge precis samma. Och en annan som, eller generell fråga är ju, vad är det största hindret, alltså för att man ska jobba på det här viset, eller alltså, att kombinera olika metoder? Alltså, finns det något, vad är det vanligaste hindret? Varför, det låter självklart. Det är det som är problemet, tror jag, att det låter som en no-brainer. Men jag skulle säga att det vanligaste problemet är att det är jobbigare att jobba tillsammans. Det är enklare att jobba var och en för sig. Traditionellt, det är mänskligt. Det är ett förändringsarbete att jobba så här ihop. Man är inte van med de andras processer. Man kanske blir ifrågasatt där man inte brukar. Man måste kliva av sina hästar, om jag ska vara sträng mot oss själva. Och öppet se att det kan finnas flera vinklingar på sånt som man trodde att man kunde. Det är nog det vanligaste. Har du något annat? Nej, men jag är inne på samma sak. Det handlar om att man sitter kanske ofta i silos och har jättemycket specialistkompetens. Men den är ganska separerad från varandra. Och det är ju någonting organisatoriskt som vi jobbar med i alla verksamheter. Hur vi ska komma närmare och jobba med kanske projekt eller process eller ämnesinriktat i olika slag. Och få ihop kompetenserna. Ja, ja. Är det att ni nämnde det här med alltså de olika kompetenser till olika silos, innebär det också typ att man har tillgång till olika data?
Ja. Alltså tillgången till kunskapen egentligen. Ja, ja, den är olika. Den kan vara skuren på olika sätt. Oftast så pekar den åt samma håll. För oftast är det ju inte fel på datan. Men man kan inte, kanske inte plocka fram den på rätt sätt. Och framförallt inte så att den kan användas tillsammans på ett bra sätt. Så det är någonting som man behöver göra. Mm. En fråga, eller mer kan man skriva som ett påstående, det kom ganska tidigt när vi pratade om kvalkvant. Det var där NKI är ju en slags kvant, så ni rekommenderar alltid en kval före, eller kanske tvärtom. Hur resonerar ni kring det? Precis, det beror lite på vad man vill uppnå, hur mycket kunskap man har kring kunderna själv. Det är inte fel att göra en NKI utan att göra en kval, men om man oftast vill förstå varför kunderna svarar på ett visst sätt, så är det ju att svårt att få fram det via en kvant. Så att om man vill kunna skapa agerbara insikter, så är det oftast bra att kombinera ihop med. Sen kan man ändå NKI, som du sa, Mikaela, som en temperaturavstämning. Hur har det förändrats? Så man behöver inte alltid göra det. Man kan göra en kval en gång kanske, sen kan du göra ett par kvantundersökningar och sen behöver du kombinera, beroende på vad du ser i kvanten också. Men nu när det har skett så mycket, precis som vi pratade om innan också, i tider där beteenden förändras så pass mycket, här kanske det kan vara dags att ta en titt på hur man jobbar. Vad är det vi behöver ta ny avstämning på? Där just det kan ha skett stora förändringar. Ja, men toppen. Stort tack. Vi drog över med en eller till med 2 minuter. Ber om ursäkt för det. Vet om att det brukar vara många som behöver springa vidare. Men med det här så tackar vi för idag. Lite senare idag eller kanske imorgon så kommer ni få ett uppföljningsmail. Där finns en länk till inspelningen om ni vill dela något vidare eller om ni vill helt enkelt titta på det igen. Och kom ihåg att om ni inte redan gjort det, signa upp för nyhetsbrevet så ni inte missar sådana här webbinarier. Nästa gång så kör vi den 15 juni och då handlar det om hur man bygger tillitskultur för att kunna innovera. Så med det ser vi, nu regnar det in en massa trevliga tack för en jättebra presentation. Kul att läsa och hoppas att vi ses snart igen. Stort tack! Tack så mycket! Hej då! Hej.